Hej, mitt namn är Joakim Westlund och jag kommer från 50 Buttons Each. Vad vi gör är att vi sätter standarden för trådlösa funktionsknappar. Det här är våra prototyper. Problemet som vi försöker lösa är att vad vi än försöker göra, hur vackra tjänster, hur enkla saker, digitala saker som vi försöker göra, så är det väldigt onåbara tjänster. Därför att vad vi än försöker göra så ligger det gömt i mobiltelefonen. Så först måste jag hitta min mobiltelefon och liksom var är min handväska, eller vilken ficka la jag mobiltelefonen i. Sen så måste jag låsa upp den, hur nu det går till. Och sen när jag låst upp den så måste jag hitta rätt app bland alla de apparna som jag har. Och när jag väl har hittat rätt app, då måste jag hitta den funktionen som jag vill faktiskt aktivera. Och sen behöver jag stoppa undan och lägga undan den. Så vad vi gör är att skapa genvägar till våra digitala funktioner. Vi har små Bluetooth Low Energy knappar som kommer kosta cirka 120 kronor och som kommer hålla i över 2 år på batteritid. Bluetooth innebär att det är ungefär 20 meters avstånd som de kommer fungera på. Och här är några exempel på vad man skulle kunna göra. Till exempel kan du fästa en knapp på cykeln och säga att när jag trycker på den här knappen, då vill jag starta och stoppa Runkeeper. Så slipper du hålla på med mobiltelefonen när du ska göra det, även om det är mobiltelefonen som har intelligensen. Andra exempel är till exempel i bilen, där du kan ringa hem eller ha en knapp som du ringer jobbet på. Eller när du startar navigeringsappen. För hur säkert är det egentligen att starta navigeringsappen när man verkligen behöver den? Det vill säga när man kör. Det är vi, och vi siktar på att ha en Kickstarter-kampanj för den här produkten i mars 2014, och produktion startar i sommar. Så gå gärna in på vår hemsida 50buttons.com och skriv upp er, så kommer ni få mer information. Tack!